hemlis att berätta. Jag kan inte berätta nu. Jag kommer berätta imorgon. Är du där? Bra. Idag tänkte jag berätta en sak. Jag fick ett meddelande. Om sommarskuggan kommer flytta ut. Och imorgon flyttar in någon annan. Men just nu får jag inte berätta vem som kommer flytta in. Det får vi se imorgon. Så missa inte imorgon.